Okej. Vill du på? Seriuni. Hej, jag ska välkommen till Vakurleiki.fo. Vi har knäckt partur om kyn och idag så var det syndrom att vara single. Och i virkskiftningen så har trossa vi några vänner om att vara single. Vi tar om glädjen och att vara single och ösning hur hashtag kan vera. Vi lever i en samhälle där som tillbyr förlovelse, hjúnaband och annat. Och för en som är single kan det göra ser hash. Vi tycker att det inte var nekt analys ta Paulus levde och nu just med att skriva. Så vi får läsa några liglavers i 4.6 som är go. Här vill inte finna nöjtsamma som single. 4.6 är en Q&A. Paulus får spurningar sänder in om att vara single och gifter och han svarar efter i hesen braun. Jag vill det att alla människor våra som är själva men kvar har syna nej gåva från Gode. Paulus säger att kvar stöva, single eller gifter är en gåva från Gode. Först är vi hesen ger en mer höjlajan eller bättre än hin. Bäge att vara gifter och vara single är gåvor från Gode som man var kvar syna 4 månader. Vi hinner ogifta och inte säga till dem gott om det vill vara som är. När Paulus skriver detta så är han single. Och han säger att det är gott att vara single. Då ska ögonen för göra som Herren är giv honom, som god till kattla. Paulus säger med andra att vi som är single och inte röjna bröjt och stöv för att tjäna gode. Vi röjer att tjäna gode och komma känna här och nu. Sannolikheten är att tjänar du inte gode som single, så får du heller inte göra det tar du förlovar eller gifter. Tjänar du inte gode här, så får du inte tjäna gode där du får att flytta utomlanda eller mission. Andaliga växter, bröjning och att tjänasta blir här och nu. I halde tar vi tar nej för ägga som nu är att ta människor gör väl övervärande som det är. Paulus säger att en som är single eller övervärande single gör väl. Ösning är månader av kona och ogifter kvinnor. En ogifter vill omsorgen för tog och i herran hör till. Hos jungar var höjlag, det är ju lika med andra. Ta och vi vara gift, så jag vet också om att tjäna hjúnafelagen av bästa hatt till ära för god. Du kan läsa mer om Hetta i Efesos 5. Men i 4 Korint visar Paulus att en som är single kan tala god i ohindraver. Han är inte avbyrd att tjäna och hushalda, hjúnafelaga och bötnon. Hetta gör honom ett annat fralse i att tjäna gode. Att vara single kan mestja i en tøy, nøkker år, eller for nøkker få alt livet. Många benjen för att ända forever alone, alltså alltid ensamadler. Men sannolikheten är att höjlig 5-55% att höjma som är single giftast. Så chansen att du är mellan 5-20% är omätliga lite. Så om du är var och inte gifter så kan du gott slappa sin av och hvis du är yngre där så du inte stora för det. Men här är en halvdel att öra vara en ära att ända mellan 5-20% nu och tjäna gode som Paulus gör det. Många tryggvande gör singletyna till en hindring. De sätter liv pauser för att finna en märka. De tryggva att märken ska nökta torra törver, göra dem mer höjle, populär och hjälpa dem att finna kattlar som god hem till dig. Jag väljer, men man säger att det är spill av dyra bärare tog. Och istället för att sätta liv pauser så jag vet att tjäna och blomstra för god. Just som Paulus säger här. Men han som ständer fast i hjärtasönen är inte under norslo men är mäktig att göra som han vill. Och här han sett sig fri i hjärtasönen att han ska värvida matchsyna han gör väl. Det som gör hjúnaband gör till väl och han inte gör hjúnaband gör bättre. Paulus säger att en som väljer singellivet gör väl och gör bättre. Konan i bondes lunges mer henne lever, men i mer henne är henne frukt att giftas vid för någon vill. Värst av det görs till herran. Men lyckligare är hon om hon vill verande som hon är efter askan minne och i halde med och ni hava andra gods. Paulus mäter att en som är verande single är lyckligare. Så måste du spela folk. Måste vara till att du är single. Alltså, både du och jag är gift och mam. Och ofta tar jag fiende spurningen så blir jag och blir huxa, alltså kvart är gale med mig. Men i svörsna så har vi rönt att stäcka som tankar om. Och jag ser mig själv att jag inte gör om det är gale med mig eller inte. Jag har det snurrar sig einfalt om att tjäna gode. God inskjer att vara arter. Och han sänder möjligheter i åkra liv. Här vet jag av om vi är god eller inte. Att vara single är en fantastisk möjlighet om jag inte själv gör det till en erfaring. Väl är mot och trött.
Ta I kjedd og øvnøgt, så leser jeg fyrre grunn tjej, og jeg minner meg at det som Paulus sier i hesen versen. Paulus sier hese tingene om å være single. Å være single en nøygava, det en gava. Å være single godt. Han som single gjør vel og gjør bedre. Han som single ohendraver. Han som single har omsorgen for tog og god I hører til. Han som single lukkeligere. Og jeg nevner disse likloverne for meg sjålere. Og dette gjør meg trøst og gjør meg nemlig lukkelige. At jeg hesen årene ur Bibelen, så minner jeg meg av single, eldre, tryggvande kvinner som elskar god og tjene honom. Det mer firmynd, og det minner meg av at vi lika gammel som her, og single og enda ikke har funnet mann, så vi alls ikke ulukkelig om sammen med gode og tjene honom. Herren, han som gonger opp der, han skal være vid der, han skal altså ikke slippe der, og altså ikke være fra der. Du skal ikke øktast og ikke rest. Og jeg spyrir til å gjøre skikkvande, gift eller forlova pør, for at de halda godt og å være single. Og mange har sagt meg at man bedre tog da man single, man kan ikke bedre fokusere på god og tjene honom som man selv vil. Og hes I år til legger meg og gjemme. Og I største råd, og det beste å granske hjúnabandet I Bibelen. Mange av vinklene har sagt meg ferner til at jeg har ikke gjort eller sagt det røtte tingene for å få en kjeik, og jeg lustet etter tørre raven. Og det var mer til fadel og til større sorg. Og just Hetta, jeg lustet etter øre mennesker til jeg ville spære til fire. Ikke lustet etter vinklene, noen serfringene, YouTube-raven og ørene som holder at jeg vet hva du skal gjøre for å få en kjeik. Men lustet etter gode, lustet etter godsraven og bøtene, lustet etter som han er ved å si. Og granske heldur atlan gods vi hjúnaband. Hetta for å gjøre en djupere forståelse av hjúnaband, forlovelse som løyer til hjúnaband. Men det var også å søke 4 måneder I at være single. Og hetta gjør det en større glede. Det var også gjør mer personlig større fri. Og alle det god at han skal gjøre meg en hjúnafelle om det til ære for han. Mest det så at jeg da nekk bedre å være single. Personlig så gleder jeg meg øyne for å komme I forhold som har hjúnaband for jeg god vel å sikne meg vidt høy. Men bare nå så jeg single og det alt det som jeg kan arbeide ved nå. Og jeg må si at å være single slett ikke så gale. Jeg vakner hver morgen til nødja nage fra gode. Jeg har viner og familie som elsker meg. Og jeg har en god som vil kjøpe meg hvis noen dyrer bare blåe. Og jeg husker så ofte hvordan kan jeg løyve mer å være øvnøgt. Nøgt som jeg og alle det god, gjør meg fri og fullt. Og jeg tror at det just Hetta som Paulus nøyder så godt av, og færene sier, hun lukkeligere. Og mitt mål og idé som single, og nå, at gjøres nøgt og lukkelig og gode. Så det stender, sammen vi nøgt som gods etter en større vinninger. Jeg ønsker å kunne kjenne god bedre og tjene henne bedre. Og hende hatt så fyrirøyger god middel til som ligger fyrir framman. Så jeg vet hva til atle og har vi hoa vi vøyjan tikkon, sier herre. Frier atlaner, ikke vannlokka atlaner, jeg gjør tikkon framtøy og vevn. Og jeg gjør det en avskåner kanning av Instagram av Vakurleiki.fo, hva tid hilde om å være single. Omløy 30% sødde at det var rått, og jeg vevner at dette kan være brått til det som de da lusta, eller at det kan være brøydast til de søker god. Vi tar nemlig nekk om hjúnaband hos god kan bruka til. Men å være single faktisk fantastisk. Ja, etter Sambars Paulus. Og god brukar single mennesker som med og til. Og underfodlan hatt om vi velger at vende okkara eie og okkara fokus av god. Mång halda at beste maten hjelpa viner som single bare å finne dem en kjeik og merke, men til sannleggen. Beste maten hjelpa dem å være viner tørre. Til å be sammen vid dem, fortelle dem hva de kunne gledes og nå som single, og ta hjelper om etter meg og hva skjer for meg. Takk for at du tok det vid til endan. Om du dømte video og det var til hjelp, så det velkommen å like det. Subscribe til min kanal hvis du synes at jeg nødt video kommer ut. Facebook, Instagram og Snapchat. Dina Beck, Vakurleiki.fo. Jeg spør for at jeg vi ses. Bye. Vil du liva? Som... Okay. Fyra Christian. Det är om att skratta.
Alltså, det som löser vi in det med en per video, så det är faktiskt säkert så seriöst. Kapitel 6 är en Q&A. Okej.